Jag är inne på Spotify. Jag kör Reels. Reelsarna. Yes, det kan räcka nu. Hillary King of the Hill. Det var. Eller så King of the Hill. Vad vi gör, vad jag gör, jag spelar in en video, mannen, woo! Vad fan, så får man deploya? Fast jag vet inte när man kommer att höra Sigge Oskar nu. Är ni medvetna om att jag just spelade in en video? Jag håller ju på, vad fasen? Nej, men jag håller på nu. Varför jag ska säga hej? Jo, jo, för att du ska säga hej då. Fast sen, allihopa, skriv i kommentarsfältet, Felix är bäst för jag fyllde år igår. Ja, grattis. Ja, grattis. Ja, exakt. Ja, exakt. Fast det var fan sån här hillet. Hallå, vad är hyllet? Där är hyllet. Ja, vi äger det. Eller vänta. Nej, fast vi äger det inte. Vem? Ja, hallå, märkte du inte det? Åh, oh, shit! Han har 9 HP. 9 HP. Nej! Back to menu. Alltså, hörni, ser ni fram emot att se Dolly Style? Ja, vad är klockan? Är det någon som vet när Melodifestivalen börjar? Det är lugnt, det är om 3 timmar. Nej. Aj. Alltså vad fan? Så Oskar, du tycker du är kaxig? Du tycker du är kaxig? Aja baja, inte leka med ljus i håret. Men varför jävla så? Förresten, sorry för att det inte blev något ljudet topic och 5-video, men det var för att jag hade glömt att sätta på mikrofonen. Nej! Nej, det kan jag inte, för då drängs videon av. Men säg vad du skrev. Ja, men säg vad du skrev bara. Men din lilla... Nej, men, gå in på YouTube och titta då. Jo, du gör det. Och sen är det någon som vet om jag kommer... Jaha, här. Jag ska nog döpa videon till Oskar dör hela tiden. Nej, jag dödade dig också.
Ja. Nej. Aj! Ja, för du håller på att vakta hyllet. Visst. Vem? Ifall du säger att jag, ifall du säger att jag bushcampar, då lever jag samtalet. Ja, det var. Jag campar inte och nu frös hela spelet. Ah, vad obehagligt det är. Nu är det tillbaka. Nej! Det går ingen... Cool kids never sleep. Ja då! Äger vi hyllet? Ja, det gör vi. Vi valde frans. Nej, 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 nu ska ni låta det vara en liten stund. Vi är nästan döda förresten. Det var ett lag, vi har nästan förlorat. Nej! Ja då, du dog, Oskar. Va? Vad är det då för vapen, Oskar? Vad har du ens för vapen? Men nej. Ja, men det är sån skit. Va? Kan du komma och säga åt våran bil, va? Ja. Jag kommer tillbaka strax.
I'm back. Nej. Tack för att ni tittade och hej då.